Tjena vänner. Nu ska jag ta med er på en tur i Sanders gammelskog bakom. Idag kommer jag ta en korta promenaden, korta slingan. Man kan ta 3 olika. En kort, en ganska kort, en lite längre upp för ett berg. Men häng på! Bara en liten par meter in så har vi första bänken här som man kan vila på. Men sen fortsätter stigen neråt här i skogen. Som ni ser när vi går här, ni får ursäkta, det är lite skakigt, jag går och jag har ingen gimbal. Men som ni ser i början är stigarna väldigt, han är bred och fin. Man kan ha barnvagn och man kan ha pulka som någon har haft här. Man kan säkert ha permobil och rullstol till och med här i början. Visst det är lite besvär med backar och så, men det går. Men det är bara i början. Ni kommer att få se senare då hur det ser ut. Ja. Vi närmar oss där det tar slut. Jag ska visa hur det ser ut där. Så nu är vi framme vid grillplatsen. Ni ser här. Man kan grilla. Ni ser här. Har de lite ved. Och sen finns det en informationstavla. Men här slutar den fina vägen. Vill man gå de 2 längre. Nu är det så mycket snö här, svårt att se. Så tror jag man går ner där. Ja, det måste vara. Ja, det kommer man märka. På tavlan så ser den alltid en sån här plupp var nära någonstans. Det verkar som, men stigen går nog där borta. Och vill man gå den korta då, så går den där. Ofta ser man sådana pilar överallt så man brukar inte missa. Och sen som ni ser på trädet här, en orange prick. Men idag tar vi den korta vägen. Nu är vi på de mindre stigarna. Svårt att säga när det är så mycket snö, men det blir mer som en smal gångstig och det är upp och ner och det är rötter och sten. Så här går det inte att ta sig fram med rullstol eller permobil. Kortare slingen kan man gå om man har, inte handikappad, det är väl fel ord, men om man har lite problem att gå så går det ändå att gå här. Längre slängarna rekommenderar jag inte. Men man måste kunna lyfta på fötterna ordentligt över stenar och stock. Problemet med mig när jag är ute och går är att kameran ska fram och jag ska ta ett kort. 9 fall av 10 blir det inget bra kort, men man lär ju sig. Så nu är det bara att plocka ihop allting och fortsätta längs stegen. När jag så här fotograferar så laborerar jag alltid. Jag är så ny så jag tar ju aldrig bara en bild. Jag tar många bilder. Bara genom att ändra någon liten inställning. Eller flytta kameran lite grann. Zooma in, zooma ut. Så kan bilden bli väldigt annorlunda. Jag tror inte det blir någon bra bild här. Vi får nöja oss med det här och traska vidare. Så här är det alltid när jag är ute och går. Jag stannar, fotograferar, försöker hitta en bra bild. Ibland är jag jättemissnöjd.
Sen kommer jag hem, ta upp dem i datorn, visar sig att bilden är riktigt bra. Det kan vara tvärtom. Tagit ett par bilder. Jättenöjd. Sen när jag kommer hem och ser dem i datorn. Ja, då var de ingen höjdare. Jag kan ha missfokus. Färgerna blir inte rätt. Så det är lite spännande när man kommer hem. Man vill ladda upp bilderna så fort som möjligt och titta på dem. Ibland är det jackpot. Ibland är det nit. Här är en plats som jag fotograferat på flera gånger innan. Men nu när det är snö på den här lilla sjön, eller vad säger, vattenpölen, så är platsen inget intressant alls. Det är ju det som är fascinerande också, att naturen, vädret ändrar så mycket. Samma plats kanske du är på 10 gånger, men det är bara en av de gångerna som bilden är intressant där. Så man måste få upp blicken, titta, leta, titta ut. För ibland bara är där man minst anar det. På vissa ställen så har man spånger som här. Så även på hösten kan man gå relativt torrskodd genom skogen. Här har vi en karta igen, var vi var. Det är på grund av att här är det en korsning. Där kommer man från långa stegen. Och där kommer man från spången som vi kom. Ja, mellan långa stegen kommer där också. Borta finns det fler ställen jag vill fotografera på, men det får bli en annan dag. Vi ska ta en korta här. Och som jag sa innan så ser ni på tavlan att det är en plupp där vi är. Här kan ni se, först gick vi det blå och sen det gula och sen går vi tillbaka till parkeringen. Jag tror det är 1,5-2 kilometer eller någonting. För jag vet exakt så kan jag skriva det i videon här under. Men nu går vi. Nu har jag stannat igen. Jag hittade en ny plats. En liten bänk här längs stigen. Som jag vill fotografera. Som är... Ja, ni ser det. Ja, ni ser den svagt uppe. Kameran är redo. Och vi får se hur den här bilden blir. Blir det fiasko? Blir det blä? Blir det kanon? Vem vet? Ni kanske får se i videon om jag lägger in den. Är det minst lilla frågan om man ska gå? Ja, där ser det inte så intressant ut, men så har man en liten pil som här. Som pekar på var vägen går. Nu har det gått här folk innan idag, så det är lätt att följa. Och sen som sagt var, man har de orangea prickarna på träden att följa också. Så det är inget problem. Snart har vi väl gått halvvägs ungefär. Återigen. Skyltar som visar var man ska gå. Inga problem, jättelätt att hitta. Jag vet att det är väldigt svårt att se i en mobilkamera så här. Eller på kamera överlag. Men det är väldigt lite kopierat. På en korta slängen är det här bland den största stigningen vi har. Går man den långa slingan så är den klart kopierad. Och vill man inte ha mycket backar tar man den korta eller den som är mellan. För det är bara lätt uppför. Inget speciellt. Efter ett tag så kommer man ut i en öppen skog. Ser lite ut som en planterad skog. Men på något sätt har den också sin charm. Allt har sin charm här i naturen. Men det betyder att vi är nästan hemma igen.
Så vackert, så vackert. Det är nästan så jag inte vill säga någonting. Man vill inte störa lugnet. Tyvärr så ligger den här gammelskogen precis vid motorvägen. Och ja, skjutbanor och sånt, så det kan vara ljud. Det är inte 100% tyst som det är i vissa andra. Men det är nära på. Det ger ro i själen att vandra här. Sista stigningen innan man kommer till parkeringen. Det är ingen stor stigning, men det är en lite uppförs. Så vänner. Nu har vi gått klart. Ni ser min röda bil där nere. Det är en kort promenad runt här i Sanders gammelskog. Jag tror att det är 2 kilometer eller något sånt. Men som sagt var, har jag tagit reda på det så finns det nere i kommentarerna eller i videon. Jag hoppas ni har en underbar dag och att vi ses på någon annan promenad här ute snart. Ha det gott vänner.